Ja, Emil Djuse. Vinst över Leksand. Jag kommer inte ihåg hur mycket det blev, men kort kommentar om matchen. Nej, men jag tycker vi spelar bra match. Jag kändes lite nervös i början, men tycker vi gör det vi ska där ute och spelar liksom stabilt. Vi släpper till kanske lite mycket 3-2 och sådär. I början slarvar lite powerplay och sådär, men jag tycker jag att vi gör en stabil och bra match. Mm. Din egen insats? Mycket powerplay första perioden, så var det lite hackigt där. Jag spelar inte powerplay, så man får vänta länge mellan bytena. Så, men i andra perioden tycker jag att det kommer igång och det kändes bra. Mm. Den här matchen, vad tror du om den? Tankar kring den? Jag vet inte vad jag ska säga. Vi vinst idag, så det är 1-0 och sen ta match för match helt enkelt. Det är liksom, finns inget annat, utan en riktigt skön vinst idag med 5-0 spelar ingen roll så, utan det är 1-0 i matchen. Vi lämnar matchen och sen blickar vi på din egen insats under säsongen. Ja. Hur har den varit? Nej, men det har varit lite upp och ner. Så, men överlag så det har gått helt okej. Jag tycker ändå jag har tagit steg från förra året, men det är fortfarande, jag måste lära mig att värdera situationer som hela tiden under matchen, och ibland har jag vissa perioder under säsongen så tycker jag att det funkar bra, och under vissa perioder funkar det mindre bra. Men det är något som måste hitta en jämnare nivå där helt enkelt. Du har fått ganska mycket spelförtroende, eller hur? Ja, absolut. Det har jag fått, så det är kul. Men det är samma där, när jag spelar bra så får jag spela mycket liksom, och när det går lite tyngre så spelar man lite mindre. Så det är så det ska vara. Men ja, jag är absolut, som sagt, jag tycker jag tagit steg från förra säsongen och det är kul att spela mycket. Mm. Vi blickar ännu längre tillbaka. Du var i SSK där och sen gick du därifrån och sen har du blivit utlånad lite sådär. Hur hanterar man det? Har du lärt dig någonting på vägen där? Ja, absolut. Jag är ifrån Södertälje där till Frölunda, så när jag kom dit så var jag väl inte riktigt redo, utan jag jobbade väldigt hårt på fysiken den sommaren, och samtidigt så när jag kom in i spelet i början av säsongen där, så det gick lite fortare allting och man hade lite mindre tid på sig, och jag var inte tillräckligt snabb i skallen då kanske, men jag lärde mig jättemycket, och framförallt träningarna där, försvarsspel, som jag tränar mycket försvarsspel och är väldigt noggrann i det, så jag tycker att det är väl det jag utvecklas mest under de här åren. Jag vet inte om man ska kalla det för en samhällsfråga, men just det där som du själv nämnde, att du inte var riktigt redo där, tar man för snabba steg, kan det bli så? Ja, det är klart man kan det, men samtidigt, jag kände själv att jag tyckte att jag var redo, men det var tuff konkurrens när jag kom dit, och jag började ju spela, det gick bra för säsongen, kommer jag ihåg, och jag spelade i början av säsongen, men sen gick det snabbt ut för och vart utlånad efter jul, hela säsongen efter jul, och det var en nyttig läxa för mig. Mm. Ja, men vi är jättenöjda, så önskar vi ett jättestort lycka till. Perfekt, tack så mycket. Tack.